Vet jag lärde mig igår. Vadå? Där var. Va? Nej, jag sa inte dags. Tja allihopa, hoppas ni mår fett bra idag. Idag sitter jag med... Mig, Jocke. Han, Jocke. Jocke, han. Vi tänkte spela, vi tänkte köra sån här spelavsnitt. Försök uttala det. Slitherio. Slitherio. Inte det slither.io? Jo, egentligen. Welcome to the slither... Slither, okej. Slither. Du har aldrig kört det? Aldrig. Aldrig? Jag antar att du har någonting med Snake att göra. Ja, det var en Snake. Mask. Välkommen till Slither i världen. Han laggar ju fram. Han laggar som fan. Kolla. Oh shit, vad stor. Tjock han var. Åk inte in honom bara. Nej. Nej. Åh. Oh. Ser du? Nu åkte han in i dig. Det där är du måste ta den. Du måste ta det som är kvar av honom. Grattis! Du är första kill. Nu använder en del av mig som från Lejonkungen. Exakt. Blir man sådär tjock då? Man äter mycket. Åh shit, titta, han ser giftig ut. Han är jättestor. Du... Alltså den där laggen dödade mig. Ja, jag var lite rädd där. Det är sjukt. Han ser ju som så här när man simmar, du vet. Jag lever på en del tur, känns det som. Du gör det, ja. Det ser ut som små lysmaskar. De är jättefina punkterna. Shit, han såg helt galen. Du såg ju för helvete. Jag såg. Han var galen. Det ser ut som en så här kinesisk snabb drakorm. Han var typ Michael, vad heter han? Michael Myers. Nej, Schumacher. Wow. Oh, jag dödade han. Trots lagget. Alltså det lagget för mycket. Han hade ju krona på sig. Ja, men det är för att han valde till det. Man kan bli vem som helst i det här spelet. Det här är precis som riktiga världen. Wow. Kolla aldrig bort honom. Nu åt han upp dig. Men jag kom ju längre än dig i alla fall. Ja, du gjorde. Shit. Han ser ut som något man ser när man tar saker man inte ska. Eller hur? Han var påverkad. Det kan man säga. Jag tror det. Han ser ut som där på simbassängen som ligger. Men kolla shit. På den där. Det där är ju Mr. Snail. Åh, jävlar. Alltså, jo, de är för stora. Wow, wow. Wow, det där är ju ungefär samma size som Jonna har på kvällarna. Och då menar inte jag mig. Alltså det går bra för dig trots att det är... Han såg giftig ut. Den där vill jag ha. Han såg jätteläskig. Ja, men det är USA. Donald Trump-masken. Jag tror det. Det sägs att om du äter en indiemask så kommer du lukta curry i all evighet. Där kan jag nog tänka. Det där är PewDiePie-masken. Ja, det där är PewDiePie-masken. På riktigt? Ja, han kommer mörda dig. Akta dig för honom. Kör snabbt och så åker du. Nu dog han. Varför vill han ta självmord? Man jag tror det. Han mådde inte så bra, va? Nej, men PewDiePie sa att han kommer ta bort sin kanal i 50 miljoner så. Ja, det kanske var därför. Dit ska du. Oh, jävlar! Oh, wow. Det är en stor som har dött där, eller? Mm. Men det är ju som, du vet, vattenhålet i Lejonkungen. Dit alla djurgård dricker. Så var det där nere och då kände jag, jag var lite som Pumba där. Att jag kände mig inte tillräckligt stor och maffig för att komma ner bland de andra maskarna. Det är för att du känner dig liten fortfarande. Ja. Jag har lite tur i det här. Drifting spelet. King. Du är bra på det här. Men jag vill ju bli tjock som de andra. Men shit, nej, usch, vilka läskiga ögon han hade. Nu ska jag stänga in folk här. Så svänger vi in där. Ja, ser du, han var smart. Han visste vad du gjorde. Jag tror inte jag ska röra den där knappen. Men du kom nästan till 1000. Det där du brukar spela. Jag är level 10 faktiskt. Vill ni köra med mig så kan ni adda mig. Ja, men jag måste ju ha någon att spela med. Jag känner mig så ensam. Fick du den där salen sen? Du... Ja, det fick jag. Eller, alltså den var bra, men jag fick en bättre sen. En ännu bättre? Ja, en ännu bättre. Den är det där indiska lädret? Nej, det var med mahoniganträdet på sidan. Oof, den är snygg, även. Den var riktigt snygg faktiskt. It's glowing. Oh yes. Det är så vackert på något sätt. Tänk om maskar blev sådär fin och sådär lysande stoft. Är det hela du? Nej, det är den. Oj. Kolla vad jag kan göra. Nej. Jo. Yes! Damn, dude. Den var epic. Kolla, han kommer försöka stänga in den nu, tror jag. Men du ska lura honom. Mm, det ska jag. Okej, okay, såhär. Så bara, bam! Åh nej! Wow, okej, det där var nice. Jag tog båda. Akta, det kommer en liten jävel där. Den där ska du... Där är inget problem. Han må vara liten. Jag vet, han är lurig. Ja, han är lurig. Den där ska du inte lita på. Wow, det där var legendary. Jag trodde verkligen jag skulle dö. Jag var helt beredd på det. Jag lutade mig bak och bara okej, nu ska jag liksom passa vidare musen. Så bara smak. Kolla, jag ligger på 6000.
Det är ju jättebra. Mm. Nu gör jag sån här tjockmask. Ser om du jämför mig med de andra. Där är PewDiePie igen. Ja. Jag brukar vara inne ganska ofta. Man blir snabbt beroende av det här. Det finns sån här riktlinjer liksom. Eller inte riktlinjer, men sån här telefonlinjer man kan ringa. Som heter Agario Stop Playing Right Now. Folk blir för beroende av det här. Det här är Jacksepticeye. Wow! Såg du? Försökte mörda mig. Ja, där. Ta PewDiePie. Jag vill ta den här stora här. Wow! Akta, akta! Okej, okej. Nej, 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 nej! Ah. Det var den där simbor. Det var den där simlinan. Fan, det var det. Ah. Jävla bassänger alltså. Okej, okay, nu fick jag sex. Ah, bra start. Riktigt bra start. Oh. Alltså egentligen, köra min lag gör att det blir extra hard. Det blir hardcore level. Det blir hardcore. Så det här är hardcore level Slitherio. Åh, oh, wow. Får jag en till chans? Ja, du får en till chans. Du såg ju, han såg ju fan genomskinlig. Gick inte alls. Oh. Nej, han var genomskinlig. Sådana maskar gillar inte jag. Har du ätit mask någon gång? Mm, det har jag. Det gör man faktiskt. Hur smakar din? Slämmigt men mättande. Du är längst nere typ. Så du måste in mot... mitten. Mot the action. Where the shit happens. Nu dör jag. Nu är PewDiePie inne igen. Oh, wow. PewDiePie försöker ta dina grejer. Oh, okej, det där är nice. Oh, wow. Nice. Du skulle kunna mörda den här stora. Okej, okay, nej, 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 nej. Har jag 1000 snart? Du har 800. Fly från där, fly, fly, fly. Åh, oh, wow. Fan vad klantigt, den där lilla. Han fick dig. Det där var pinsamt. Din är ju som så här, du vet. Bara kletar sig fram så här. Ja, men det är som en äkta mask liksom. Att de går liksom lite så här. Mm, den där laggar. Okej, okay, jag har en riktigt bra film just nu. Jag tror att det kan gå riktigt bra för mig. Jag tror att jag kan få 5000 points. Vart är den där i A-stora? Daddy. 47 000, damn daddy. Han var riktigt fyllig och tjock och... Han måste vara riktigt, riktigt tjock. Så nice. Bra storlek. Tänk hur många proteiner han måste ha. Mm, ja. Ja, det var lite äckligt. Om du får 100 000 kronor. Mm. Och du har en så... Wow! Och du har en liksom så här fet mask, okej? Okay? Alltså, sådär tjock. Nej, nej. Okej, okay, sådär tjock. Nej. Nej, nej, nej. 500 000 kronor. Allvarligt? Nej, mer. 500 000 kronor. Jag har aldrig fått i mig. Vi fan, alltså det är verkligen... Ja, men den är liksom, du får den in i munnen liksom så här. Och svälja den. Och bara... Nej, men inte sällan, du måste tugga den. Det går ju inte. Nej, men du spyr ju upp det. Ja, du... Om det inte är såna här lysande grejer i dem. Åh, oh, polkaormen! Ja, den försöker mörda mig. Där är polenormen! Yeah. Ja, men det var för att du sa polenormen. Han ville bli kallad polkagrisormen. Jag trodde att jag hade en film där. Jag kände på mig en feeling, så bara var det ingen feeling. Okej, okay, du måste stalka den här feta tjocka ormen. För du måste... Nej, men vad fan gör det där jävla tapet? Du måste mörda den. Jävla trollkarsorm, jävla tapetnilla alltså. Ja, det där är fan en sån här jävla slug jävla trollkarsorm alltså. De där litar inte jag på. Oh shit, det där är ju enögd. Kolla runt omkring dig, jävlar. Okej, okay, du är i mitten. Man stalkar dem tjocka, så att om de råkar dö så tar du alltid deras shit. Det låter som en jävla gam typ som ligger och väntar på att folk ska dö. Ja, det är som ska göra. Ser du? Nu dog han. Nu tar du hans grejer. Nu dog jag också. Så dör du själv. Kommer någon att ta mina grejer då? Ja. Tänk om det var så på riktigt. Fast det är ju så på riktigt. Ja, det är det ju. Så du kommer att komma och hämta mina grejer i min lägenhet när jag dör. Kan jag ta Affe? Han är sjukt söt. Jag är ändå död. Dör inte, snälla. Dör inte. Don't die. Det känns faktiskt bra att ha en vän jag vet länsa lägenheten ifall jag där. Men jag det är inte alla som skulle ta sig tid att göra det. Stoppa upp Affe. Nej. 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 Stackars Affe. Han hade lagt jättemycket. Ska vi köra ett till spel? Vi kör Bowman. Det här går ut på att döda varandra eller? Ja, exakt. Det här är ju multiplayer. Sånt där spelar man ju typ när man gick i sjuan eller så. Mm, på sån här rastspel. Ja, exakt. Man hade 10 minuter så bara bam. Jag ska börja. Vi kör stensax på oss. Okej. Stensax på så här. Ja. Stensax på så här. Vad var det där? En halv vet du, det var inte det. Klar. Vad dödade du? Okej, okay, ja men kör. Sten, vänta. Vi måste ha synk. Mm. Sten, sax, på, sö. Okay. Sten, sax, på, sö. Oh wow! Då får jag börja. Men så få människor det är som klår mig i sten, sax, på, sö. Det är väldigt få jag människor. Tror inte jag är riktigt bra på det här. Mm, de kommer nästan likadant. Då är du lite längre bak. Så står vi 25. Oh. Oh! Min penis! Min penis! Aj! Ersätt, du bara tänkte bara, hur långt skjuter snubben? Ja, jag kände bara, wow, nu sköt du solen liksom.
Nej men nej, det var Alex som skrev. Det var Alex. Alex, du fuckade mitt spel. Nej. Okej. Men nu kommer du få mig. Nej. Så här. Den där kan. Den där kan. Nästan headshot. Nej. Det är för långt. 23,5. Aj. Jag har fattat grejen. Om den flyger förbi solen. Eller om den flyger in i solen. Aha. Då betyder det att att du kommer få mig. Ja, 25,5. Ja, det där kommer slå dig. BAM! 26 så kanske det kommer på huvudet. Mm. Nej. Oh! Yo! Inte cool. Då tar jag 26,3. Oj, jag kommer... Också rakt ner. Jag tror man måste få en headshot. Det är lite bredsamma grejen. Jag vann! Nej, det gjorde du inte! Jag älskar att vinna på spel. Jag vinner aldrig på spel. Det är sant. Never ever. Nej, men det där var nice. Good match. Vi kör ett till litet spel. Har du aldrig kört bomber? Första gången någonsin. Wow. Och jag slog dig. Okej, jag har spelat in. Har du kört tanks? Det har jag inte kört däremot. Jag har kört tanks väldigt länge sedan. Thanks. Jag ska äta potato bröd för en. Gollum. Ja, men det får du. Så, Gollum. Jag vill bara vara gul. Vill du vara gul? Mm. Då får det vara bra. Vad är det här för jävla grafik? Wow. Ser ju ut som fan min mormor har målat spelet. Det är sån här flashspel från 1995. Small Missile och Volcano Bomb. Det känns som att Volcano låter bättre. Ja, det gör det. Det låter mycket bättre faktiskt. Arre. Fire in the hole! Oj. Det där var nära. Det där var en bra. Och så splittas den. Okej, nice. Ja, det där är den där snopphejt. Alltså du kommer ju aldrig få tag på mig. Kolla vart jag sitter. Ja, den är jävligt svår. Den är ju perfekt. Då börjar man att bränna bort hela berget. Det känns som att du fick en lite mer fördelaktig... Jag fick jättefördel. Kolla här. Nej! Fy fan. Fan vad dåligt. Eller? Nej. Eller? Åh, du! Wow! Fuck det där jävla tanks alltså. Det är ju fan säkert du som har gjort det jävla pissspelet. Det här går ju att göra på 5 minuter typ. Det är säkert du som har gjort det och laddat one upp shot, det. One shot, one kill. Du har ju gjort det här spelet och laddat det upp på den här jävla sidan. Jag kanske har det, men det är inte så svårt att vinna egentligen. Damn. Alltså vad är det här för jävla font alltså? Det ser ju ut som någon har gjort spelet i Word. Men det är i alla fall inte Comic Sans. Nej, men det här är ju sämre än Paint, de här jävla bilderna här. Säg inte så om mitt spel. Large ball, så ser det ut som när man hypnotiserat en katt på ögonen. Jag var faktiskt hela 2 dagar på att bygga det här spelet. Vet du, jag lärde mig igår. Vadå? Dabba. Va? Nej, jag sökte också. Bara för du sa att den här bollen ser som en hypnotiserad katt. Mm. Så ska jag döda dig med en sån. Ska köpa en atombomb också. Ja, det låter som att du har planerat den för lagom. Men självklart hade du mer pengar. Eller för hade du lagt in på dig i det här spelet. En smål... Vad fan är en liten atombomb då? Liten. I USA vet du, när man ringer och ska bomba ett land. Då ringer de upp. Ja, nu är det Obama. Ja. Obama bara, tjena. De bara, ja. Vi tänkte bomba. Obama bara, ja. Ska vi ta den lilla eller den vanliga atombomben? Finns det fan inget som heter liten atombomb? Klart det finns en liten atombomb. Tänk om ett land är litet som man ska bomba. Du ska ta med en liten atombomb. Det är såhär, vapentillverkaren om ringer terrorister. Hej, vill ni köpa vapen? Just nu har vi den lilla atombomben här till extra pris. Köper du den just nu så får du en mini atombomb. Varför sitter du i ett träd, Jocke? Du då, du står ju bakom trädet. Ja, men jag tar ju skit bakom trädet. Du ser ut som en jävla blottare bakom trädet. Men jag försöker ju bajsa i fred, så kommer du från instans ska försöka mörda mig med min lilla atom. Ska du skjuta mig direkt med en? Men lilla atom. Du kommer missa. Jag ska inte tro att du ska överleva det här. Tror du? Det är ju värdelöst. Det fanns ingen träd överlevde till och med det där var en liten atom. Ja. Det där var på riktigt en liten. Det var jättelite atom. Det var den minsta jävla atombomb jag sett. Vi sa att jag skulle börja med min large bomb. Kolla här. Ja, jag vet. Eftersom du har gjort spelet så är det inte så jävla konstigt. Du kommer träffa. Oj! Nej! Min large bomb! Vet du hur mycket pengar jag betalar för den? Ja, den verkar inte komma tillbaka heller. Min large bomb! Ja, men kolla där. Wow. Lite flås. Du träffade mig. Ja, lite flås fick du ändå på det. Okej, det här är inte bra. Jag har ju mina atombomb, så det är chill. Kolla här. Om du skjuter snabbt så kan komma ifatt den andra bomben. För den är ju blå en bit bort. Det här kanske funkar.
Oh shit! Jävlar! Där! Oh! Där snackar vi atombomb. Det där är atombomb. Nu. Vad händer? Vad händer här nu då? Vad är det med ditt jävla spel? Vad är det där för jävla skit? Varför sköt det så lite för? Jag har ju inte ens ändrat något. Ja men varför flög den ut och bara landade precis bredvid dig? Du håller för fan vart du har gjort någonting. Du har ju tagit sönder den. Du håller mer pengar än mig den här gången också eller? Ja. Det har jag. Varför står det noll på mig? Det är för att du tjänar inga pengar. Du kanske har cash i riktigt liv, men du har inga pengar i tanks. Varför skulle jag få noll? När jag träffar, du såg ju att jag träffade dig på förra. Ja, du träffade mig. Det är ju fusk. Varför skulle jag min jävla bara skita ut ur röret och spränga mig själv? Du har ju kopplat om någon jävla sladdare eller något. Jag har inte gjort det, jag lovar. Och varför skulle jag få noll pengar? Skit i det där jävla spelet. Oh, wow! Jo! Vänta, det där ska jag få tillbaka, för vänta nu ska jag, hur jävla... Vad är det här? Jag tänkte vara schysst ifall du ville duscha. Ja, men vi går och duscha då. Tack för att ni kollade på det här avsnittet, tyckte ni om det så kan ni likea. Tumma upp om Vlade är en fuskare. Ja, men tumma upp ifall ni tycker att Jocke är en dålig förlorare, så kör jag på det då. Tumma upp ifall ni tycker att Jocke luktar bajs. Tumma också upp om Vlad inte ens är en jävla schysst kille. Oh wow! Men tack för att ni kollade, vi syns i nästa video. Nu ska, om ni tummar upp den här videon. Om ni tummar upp den här videon. Så, bye bye! Bye bye!